Jag ska hålla ihop och fler människor måste komma i arbete. Ja, det måste vara så. Hade jag ordet nu eller? Hade jag ordet nu eller? Varför de fattiga fattiga? Ja, Göran Hägglund har ordet nu. Fattiga fattiga, eller hur? Göran Hägglund, varsågod. Jag ska ta ordet. Det här som Göran Persson sa nu, det är nästan exakt samma som han sa 2002.